Hej och välkomna till Moderna Museet Malmö. Jag står här på plan 2 i museibyggnaden i ett rum där konstnären Ingrid Elsa Maria Ogenstedt håller på att bygga en ny skulptur. När utställningen som heter Skymningsland öppnar den 29 oktober så kommer det se helt annorlunda ut. Hon är tidigt i processen ännu. Men Ingrid har blivit inbjuden att göra 2 helt nya verk för den här utställningen. Dels en skulptur i det här rummet, men hon har också redan hunnit bli klar med 2 gigantiska torn som reser sig mot taket i vår stora utställningssal, Turbinhallen. Det här är ju en utställning som utgör Moderna Museet Malmös stora bidrag till hela museets satsning under år 2022. Där vi försöker i högsta grad minska på transporter och framförallt på konsttransporter. Och istället försöka vägleda de här ekonomiska medlen så att de kommer till gagn för konstnärlig nyproduktion istället. Och utöver Ingrid Elsa Maria Ogenstedt som jag just har nämnt så håller det nu på också att bli en ny skulptural gestaltning i Turbinhallens andra del av konstnären Isabelle Andriessen som arbetar med metall och keramik och som refererar till sina skulpturer som performativa i och med att de förändras under utställningens gång. Dessutom så har vi ytterligare ett nytt verk av konstnären Ida Persson som gör en helt ny målning för den här utställningen. Och Ida Persson hon jobbar med målningar som kan föreställa mekaniska apparater, olika fasadelement eller byggnadsstrukturer av olika slag. Och ofta har de något väldigt kliniskt över sig. Men om man tittar nära på de här kliniskt lite sterilt sammanfogade byggnadselementen eller liksom mekaniska delarna så kan man se att i skarvarna emellan så finns det spår av röd färg eller kanske rött blod, vilket på något sätt signalerar att bakom de här fasaderna så finns det organiska livet som liksom tränger sig på och riskerar att sippra igenom och ta över. Man tänker sig att man lägger bundles så här och sen för att få liksom så slår man in så. Och så kan man forma liksom en kant eller en spets eller hur man nu vill. I och med att de är spetsiga eller liksom inte raka stråna så spänns de ju också fast samtidigt i fästpunkten. Så det är också liksom ett hantverk. Jag tror att det är 3 år som man måste gå lärling för att få certifikatet liksom, att vara vassläggare. Så 3 år träning. Liksom. Jag heter Ingrid Ogenstedt och jag är konstnär. Utbildad i Sverige och i Tyskland. Bor för närvarande i Berlin. Jag har blivit inbjuden att medverka vid den här utställningen på Moderna Museet Skymningsland. Där jag kommer göra 2 nya platsspecifika verk. Bakom oss så har vi vassen som kom idag efter gasning. Jag kan berätta att den kommer från Jylland. Den är handskördad på grund av sin korta stråhöjd. Och moderna maskiner kan inte gå så långt ner och skörda så nära marken. Så den är väldigt speciell, både för mig och för där den kommer ifrån och för min vasstaksläggare som arbetar gärna med det materialet. När man använder vass för takläggning såklart så får det ju en åldrande på grund av färgen eller att det kanske växer mossa på den eller det växer ut saker, små frön som kommer eller olika saker händer ju när man är ute i naturen såklart. Men här är det ju en annan förutsättning. Vad jag hoppas är ju att man med hjälp av ljus och färg och lukt kanske också får en ganska stark upplevelse av just materialet i och med att det är taget ur sitt naturliga sammanhang och presenterat på ett sätt som gör att man kan komma nära materialet. Det är alltid så där när jag jobbar med mina material så är ju de med gestaltare. Alltså att jag kämpar mot materialen lika mycket som jag kämpar med materialen. Så vi
samarbetar i gestaltningen ofta. Och då får man ibland acceptera att materialet också tar sina egna beslut. Ja, de här tornen har jag levt med flera år. Jag tror att min första teckning av tornen är från 2014. Så de har liksom varit sådär lite i bakhuvudet. Och sen när jag fick den första inbjudan att komma hit och så kom jag in i turbinhallen och ser takhöjden, så kändes det som så här självklart för mig att arbeta med höjd. Mitt sätt att arbeta med material hoppas jag på något sätt påvisar för att vi kan leva i symbios med vår omvärld. Vi vet hur man tar hand om sina resurser. Vi har bara glömt bort att vi redan vet. Och vi har tagit nya vägar. Besökarna när de kommer hit till Moderna Museet kommer mötas av mina 2 torn som står i turbinhallen. Jag hoppas att de får en uppskattning för materialet, en uppskattning för vad vi människor är kapabla till. För mig handlar det både lika mycket om teknik som fantasi på något sätt, att se potential, se möjligheter i vad vi kan göra med våra händer och uppskatta kunskaper som vi faktiskt redan besitter. We thought we'd have some hot ones. Exactly.